Och där var de iväg och det är Fabian Albin som trampar på bra där. Före jag gissar att det är Oskar Kindblom. Men Fabian Albin har tagit ledningen före Oskar Kindblom. Därefter har vi en Malmöåkare som heter David Glantz. Sen har vi Filip Lindström som tog en snurrig upptagning där och gick upp på en fjärde placering. Men det är Fabian Albin som leder före Oskar Kindblom. Därefter David Glantz. Och det ser ut som det håller sig på detta sättet också. Nu är det lite fight här mellan tredje och fjärde placeringen. Oj, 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 det är alltid skönt när måldomeriet har att göra.